Jag har tagit mig till Orresta Golf och Konferens. En riktig pärla mitt emellan Västerås och Enköping. Orresta beskrivs som oasen i Uppland och det är lätt att förstå varför. Banan ligger i vacker natur och här spelar du golf i din egen takt. Man spelar faktiskt i två olika landskap. Några hål ligger i Uppland, men de allra flesta i Västermanland. Lite kul här på hål nummer 6 att jag står här nu i Uppland och ska ta mig till ett annat landskap, nämligen Västermanland, där greenen ligger. Banan är välskött och layouten passar de flesta. Och något jag gillade var variationen mellan hålen. Vissa spelas med öppna och breda fairways, medan andra är smalare och trixigare. Ja, Kristoffer, nu har vi kommit till 17:e hål här. Berätta lite, hur spelar man det här hålet? Ja, du har ju dammen går ända fram till greenkanten, så man vill ju inte komma kort. Och som flaggplaceringen är idag så vill man ju ligga hellre vänster än höger, för kommer man för långt till höger så rullar den av. Bra, visa vägen nu. Jag slår. Someday I'll see the saints who welcome me. What else can I believe? Someday we'll sing a perfect melody in perfect harmony. We'll worship perfectly. Oh, yes. See what we long to see. Where everyone we meet is long lost family. Nära. No reason more to grieve, no need more to leave. Ja, boogie. Helt okej. Ja, jag är det. För att uppleva allt som Orresta erbjuder väljer många golf- eller företagspaket. I den rustika huvudbyggnaden finns en restaurang som erbjuder både enklare måltider och trerättersmenyer. Och på övervåningen finns trevliga konferenslokaler. Här finns också en studio för custom fitting med den senaste teknikens hjälpmedel. Anläggningen kompletteras av olika typer av boendemöjligheter som passar både stora och små sällskap. Och varför inte avsluta dagen i klubbens egen jacuzzi med utsikt över 18:e hålet?